41.06. Om man hyr en cykel X dagen kostar det 100. Addera med 55x. Och det här är kronor då. Pratar vi om. Vad kostar det att hyra cykeln i 2 dagar? Så x dagar så har vi 100. Addera med 55. Multiplicera med x dagar. Den här gången är 2 dagar. Kronor. Det här är A. Och sen vi har 100. Addera med 110 kronor. Så har vi 210 kronor. B. En vecka, alltså 7 dagar. Så har vi 100. Addera med 55. Och det passar med 7 dagar. Och då pratar vi om kronor fortfarande. Så 100 addera med 35 plus 55. 350 plus 55, 380, 390. 350 plus 35. 35, 385. 385 kronor. Så har vi 485 kronor på en vecka.